Det, det här med video det, det blir den det ultimata lösningen på hur man ska få ihop det digitala och det analoga. <laughs> nu kommer forskarhatten på. Nej, det finns ingenting som är ultimat. Jag tror att det kommer att fortsätta utvecklas och bli mer tomgivande i e-handeln. Butiksmedarbetarens roll blir ju allt viktigare. Det är ju högre krav på att ge bra service, läsa av kunden och så. Och nu kom det en till kanal där de ska då kunna hjälpa kunder. Och välkomna till en utavsnitt avsnitt av podden Forskarmötet där vi på Handelsrådet speglar aktuella forskningsprojekt som finns i vår fatabur. Och jag som är poddvärd här i studion vid Gullmarsplan i Stockholm heter Ylva. och Med mig i studion idag har jag Carina Töndevold liljedal Hej! och Välkommen. Du är ju docent och forskare vid Handels i Stockholm. Och med oss idag... Är du för att du är aktuell med ett forskningsprojekt som rör digitala kundmöten i butik? Mm. Hur långt har ni kommit? Och vi är snart klara. Det, det jag undrar, digitala kundmöten, vad är egentligen är, är sånt? För Det kan väl se ut lite hur som helst? Tänker jag. Ja, Vi försökte ju hitta ett svenskt begrepp på det här. Så Vi har eh, sagt digitala kundmöten som ett slags paraplybegrepp. Och så tittar vi på två sådana typer. Det finns ju som du säger jättemånga olika. Den ena är ju att kunden eller konsumenten pratar direkt över video med en butiksmedarbetare. Det är ju som ett vanligt kundmöte i butik fast det sker via telefonen eller datorn. Och den andra typen är det som mer internationellt kallas för live video shopping. Eller Ja, det finns massor massa olika uttryck. där. Uh, men Den är ju mer att det är någon som sänder, som ett tv-program nästan. Men det går live, och så kan man se produkter. Man kan chatta samtidigt, man kan köpa samtidigt. Uh, många brukar säga att det där är ju som tv-show. Mm, ja, ja och nej. Det är ju liksom nästa generation. istället. Men det är ju också ett kundmöte, men där är vi många kunder samtidigt. Men Gemensamt för det här det, det är att butiksmedarbetaren, särskilt säljaren och den potentiella kunden inte befinner sig på samma ställe. Precis. Och det roliga här är ju att tekniken för oss samman. Många gånger kommer ju annars tekniken i vägen lite grann i en butik. Alltså, self-service checkout, det där när man ska checka ut själv. Då hamnar ju den här utcheckningsapparaten i vägen för dig och säljaren. Men här för ju tekniken ihop oss istället. Och hur... Ja, det finns massor av ja. frågor om det här. men Man tänker då det här när säljaren står i butik. Mm. Då kanske det handlar väldigt mycket om att det kommer en specifik kundfråga. Titta här. Här så ser kontakten ut på min dator. Jag, jag, jag fattar inte vad jag ska ha för liksom, docka till Mm. Det. mm. Men i det andra fallet du tog upp så är det mer en, ett bredare anslag och sen för chatten in mm till att eventuellt få svar på sina frågor. Då. Ja, Varför Vi tog de här två typerna av kundmöten var ju för att i grund och botten är det ju samma teknik som ligger under. Eller hur? Det är ju ett videomöte. Men som du säger, den ena är ju mer en vanligt kundmöte. Det är bara att Jag behöver inte gå till butiken längre. Jag kan göra det över vid video. Och Det är ju jättesmidigt om min tvättmaskin har pajat. Jag kan ju inte ta med mig tvättmaskinen in till butiken. Men i det andra fallet så är det ju mer jag skulle nog se att det är ett sätt så som vi utvecklar e-handeln idag. Att det blir mer underhållning, mer inspiration, mer information. Det har ju varit väldigt stelt, är det många som tycker. Att Alla sidor ser ungefär likadana ut. Va? Produkterna ligger i de här raderna. Prydligt. Och, ja. mm. Och det här är ju ett sätt att göra det lite roligare. Va? Mm. Och man får mer information. När, när man ställer i ordning och, och satsar på att göra såna här då live livevideosessioner då vill man ju ha tittare, förstås. Mm. och Hur ser det generellt sett? hur lockar man in dem? Är det via någon sån här lojalitetsprogram? Att man får en ping nu? kolla på torsdag kväll Vi har en special drive om vad det var ljudbilden i hemmet eller någonting eller snickra verandan eller vad det kan vara. Mm eller lägger man ut sig på sociala medier och så man liksom fiskar in folk? Mm. Ja, det, här är ju, det är ju det som är det roliga. Det här blir ju en kanal bland andra kanaler. för handlarna. Så De som jobbar med live video shopping de nyttjar ju ofta sociala medier. för att dra in kontakter. Man kan köpa in en influencer, för den personen har ju sina följare. som då kommer då ska man ju ha i åtanke att då kommer influencerns följare, för de tycker om influensen, de kanske inte stannar kvar hos handlaren, men det driver ju trafik. Sen har man ju ofta att man lägger upp det här på hemsidan, man kan ha det i butik också, men det här är ju någonting som är fygitalt, eller hur? Man kan ju stå i butiken och köra den här sändningen live digitalt. Så överbryggar vi det fysiska och det digitala. Men hur man driver trafiken, det där är ju, det är ju någonting som alla handlare jobbar med nu. Mm. För man vill ju både ha de här lojala kunderna som man mejlar direkt med, men också få in nya såklart. Tittarna har ju begränsat med tid, det är mycket som konkurrerar där. Så att... Men det här är ju roligt för de tittar ju ganska mycket ändå. Vad är, vad är snitttiden? Jo är olika. Ja, men det är väldigt olika för olika varumärken och alltså olika sändningar. Men om man säger, Du vill väl knappt titta på en reklamfilm som är 30 sekunder men här ser vi att folk kanske sitter i 12 minuter och tittar. Och Då är ju sändningen ofta mycket längre än det. Man säger ofta att den ska gärna vara i alla fall 30 minuter. Det är ju väldigt få som tittar hela, men de tittar ju ändå ganska länge med tanke på att det är ju ett slags kommersiellt syfte i det. Det är det ju ärligt med, så. Vad tror ni att det beror på att tittaren håller ut så pass länge? Mm, jag tror Det är två olika saker. Det här sitter vi och tittar på nu i vår data. och vi har gjort studier på det här. Men om man ser det live så är det ju en slags underhållning. Det var en, en intervjuperson som sa det så fint att det är ju som att jag sitter med några kompisar och lyssnar in på deras diskussioner. De mina kompisar pratar om bästa hörlurarna eller nya jeansen eller vad det kan vara. Det är ganska mysigt att sitta och hänga på. Jag gör det inte hela kvällen, men ett tag. Är det ganska trevligt. Um, men om man tittar på de här filmerna när de inte är live utan de ligger uppe på hemsidan som en del av produktinformationen och så. då tittar man ju specifikt för att man vill få reda på mer information om den här produkten inför ett köp. Så, så det är ju två olika syften, tror jag. Samma videomaterial, men olika sätt att ta till sig det. Och de här... Live-videosändningarna- är det de som också länkas? statusen på hemsidan, eller är det olika? Man redigerar ihop olika filmklipp. Där. Det där är ju olika. och Många gånger så kan ju hela filmerna läggas upp. Sen beror det lite på vad du har för teknik, alltså vilken underleverantör du har. Så. Men det finns ju de som, kan, som är jätteduktiga på det här. att Man klipper ut den eh, del av videon som handlar om en specifik produkt. och Då hamnar den delen av videon på den produkthemsidan. Och då får man ju ett ganska snabbt, billigt och enkelt sätt att få ut mer eh, det man kallar då för innehåll. Va? Så att det är inte bara är bild och text. Mm. Just det. Och oftast är ju det här då länkat till en köpmöjlighet, en webbshop. Mm. Så det kommer upp någon flash eller någonting och någon länk. Mm. Mm, det, det är mycket köp. Um, sen har det ju varit, Hela det här fältet kommer ju egentligen från Asien. Det är ju där det har varit stort. Och Kina, då framförallt. Här är det jättestort fokus på försäljning. Om mm. vi tittar på det västerländska perspektivet, och då framförallt Sverige um, då är det ju mer skulle jag säga en slags marknadskommunikation. och Som det mesta av marknadskommunikationen nu så blir det ju köpbart. Man pratar social shopping, jag kan köpa i sociala medier till exempel. Mm. Här är det ju också ett sätt att sälja och för konsumenten att köpa direkt. Men det kan också handla om, det är ett kundmöte, va? så man, man stärker lojaliteten, man eh, inspirerar, man roar, det är en form av underhållning, eh, man utbildar. Du kan inte sälja så mycket av en viss typ av produkt om ingen vet om att den finns och hur den funkar. Mm. Så det är, ju, det är mycket bredare. egentligen. En teknik som du använt till många olika eh, saker. Och Där gör det ju svårt att se hur mycket försäljning leder en sändning till. Det här kämpar ju handlarna med. För du kan ju se det som säljs direkt. Och Sen kan du se om de använder en speciell rabattkod eller så. Men vi har ju pratat med en del handlare som faktiskt har försökt Se, om jag har gjort en sändning om en viss produkt, mm. så försöker de se hur mycket mer säljer vi nu då, jämfört med innan och en bra tid efter. Och då kan de ju se att mycket av försäljningen sker kanske i butik några dagar senare. Ja, det är ju den här, här omnikanalsmätproblemen. Precis, och det kräver ju lite mer om man faktiskt vill veta hur mycket försäljning det har mm. genererat. Så, och också om du ska räkna på hur mycket har du stärkt ditt varumärke. Ja, den är ju lite knepig att räkna på. Mm. Om vi tittar på Skandinavien, hur är det vanligt att större handelsaktörer och e-handlare använder den här formen av marknadskommunikation idag? Den fick ju ett jättestort uppsving under pandemin. Såklart. Mm. Vi satt alla hemma. Ja, mm. Det var många handlare som visste om att det här fanns. För det, det var ju så framgångsrikt, då, framförallt i Kina. Um, och så tänkte man att det var väl intressant. Men sen plötsligt så var vi ju inte i butik lika mycket. Och folk hade fortfarande ganska gott om pengar relativt sett. Det var ingen än på det sättet. Um, så då kastade sig ju handlarna över det här som ett sätt att hålla igång affären. Och det var ju mycket experimenterande. Väldigt mycket. Det finns väldigt många roliga historier om man pratar med handlare som har jobbat med det här under de där gana första åren under pandemin. Säg ja, de, de fick ju, De var ju också fast i en pandemi, så de gjorde ju sändningar hemifrån. Eh, från Kjell till exempel. De hade ju från var det, eh, husbil utomhus. Man körde bilen, de har stått i regnet. De har, mm. eh, de har ju varit överallt. Eh, sen har man väl lärt sig att eh, det är bra att ha ganska många sändningar men det har ju lugnat sig lite, grann och det professionaliseras mer och det integreras med de olika kanalerna. Eh, och då är det lite olika bland olika handlare. Sen tror jag ju att det finns ju olika handlare som har olika mycket av det här. Eh, hemelektronik och liknande produkter där man behöver informera mycket tjänar ju på det. Man pratade också om att mode borde det vara väldigt bra för, för du kan se hur kläderna sitter, mm, hur det rör sig när du rör dig. Alltså video säger väldigt mycket här. Eh, vi borde se mycket mer också, tycker jag, Framförallt då kanske kanske den här som är one-to-one. -one, ett direkt möte dig och mig mellan video, kring... hud, eh, så... Ja, men också kring alltså, hud. Så jag tänkte smink och Nej. lite hudbesvär och sånt, där va? för då kan man se på ett sätt. Um, så det finns ju olika fält. Um, men det är ju många som provar. Sen kan det vara en del som har provat och så säger de att det här sålde ju inte så mycket, då är det inte värt det. Och Det finns ju olika sätt att bygga upp försäljningen på det här och framförallt gäller det att inte göra en grej och utvärdera efter en gång. Utan det är så många andra kanaler, det tar ett tag va? och det ska ju ligga i linje med ditt varumärke. Och det, det, ja, det, en professionalisering som så mycket annat. Om man gör sådana här lite längre sändningar och kanske ställer antingen om man står i butiken eller om man har en liten studio och så där. Och har ni fått någon uppfattning om om man plockar de här aktörerna och, och eh, de som leder sändningen från den egna kadern. Eller plockar man in någon som kommer utifrån som är mer eller mindre proffs på det här? Så man kör en liten genomgång. Så här funkar den här, den här prylen. Berätta om det här, för nu har vi en kampanj. Mm. Vi ser variation mellan olika varumärken. Eh, generellt skulle jag säga att har ju gått till att man använder sina egna medarbetare. Man vill ju representera handlarens varumärke. det är ju Handlaren som står som sändare. Det är handlaren som står närmast kunderna, här, tittarna. Sen kan man ju bjuda in... till exempel Om det är en influencer som har startat ett varumärke ja, man bjuder man in influencer men då är den en gäst. och Medarbetaren guidar och för tittarens frågor. Det kan vara också att man bjuder in en expert, en journalist på ett område. Eller en, mm. en, ja, jag har inte sett så många forskare, men det kan ju finnas. också. Att man bjuder in någon då som får stå och, och förklara lite med hur det ligger till. Och Många varumärken säger att det här är väldigt bra att man har antingen två egna medarbetare eller en mm. medarbetare och en extern, för att det blir mer av en dialog. Ja, en dynamik. ja Det blir roligare och lättare att lyssna på lite längre. Det ska ju inte vara en säljdemonstration. Det är ju jättetråkigt. Att se en person stå och visa på alla features på en ny produkt... Då blir det ju väldigt säljigt. Det är inte riktigt det vi vill ha här. Det ska vara mer det man det autentiskt. här. Vi, vi pratar om en produkt. Jag kanske använder... Nu sitter jag med en kaffekopp. Här. Du kan ju säga att den här kaffekoppen har jag hemma. Och det här är ju fantastiskt. för att bla bla någonting. Och så kommer du som en expert och säger Jo men vet du den här kaffekoppen har ju en speciell... Någonting då. någonting har det varit lätt för företagen att hitta de här personerna som gör bra TV? Oh, det där tror jag har varit en rolig resa för de som har fått mm. jobba med det. det. Vad jag har hört i våra intervjuer så är det ju att det är ju flera av de yngre som ställer sig positiva till det här. Har du jobbat i butik längre så kommer ju det här som något helt nytt och är lite obekvämt. Man vill inte synas på video. Vem tittar? Åh, oh, det är läskigt. Ehm, yngre kan ju till exempel själva ha sänt live redan. Om de kanske är gamers som spelar och har streamat live på det sättet. Eller man, har, man är aktiv i sociala medier och känner att det här kan ju vara ett sätt att främja karriären. Så det är nog mer bland de yngre och bland de lite mer nyanställda som intresset finns. Men vi har ju också sett att det finns de som har jobbat länge som känner, det finns en kvinna som pratar om att hon nästan hade ett ansvar, att hon skulle ju också kunna visa upp en annan typ av kropp. Hur sitter kläderna på en annan kropp än den här typiska modellkroppen? Så att hon är en säljare men med ett större ansvar och, så, och därför så ställer hon upp på att visa sig då framför kameran. Mm. Jag tänker på just det här med dagligvaruhandeln och recepttips mm. och laga mat och provkök och lite sådana där saker. Det känns som det vore en väldigt naturlig sektor. för det här. Hur ser det ut i Asien? Oh, där kan man ju sälja allting. Där finns det väl inte så mycket begränsningar så. Men det, de har ju ett helt annat e-handelssystem. Eh, e alltså du konsumerar ju eh, videomaterial på ett annat sätt, du köper på ett annat sätt. Vi har ju många fler starka varumärken som då driver den här utvecklingen inom video commerce, som man kan kalla det för. De driver det själva. Så det är ju, I Asien har du kanske en, en kändis eller en person som blir känd för att den gör de här sändningarna. Medan alltså, vi har mer i Sverige, att det är de olika varumärkena som själva står för det. Och I dagligvaruhandeln har vi inte sett så mycket än. Jag tror att vi skulle kunna ha mycket mer av det här, för det finns ett stort intresse kring många av frågorna som ändå finns i dagligvaruhandeln. Som du säger, matlagning till exempel. Det vore väl ett sätt att få den e-handeln inom de dagligvaruhandeln att kunna lyfta den här delen som de vill ha kring inspiration. Att det inte bara blir bilder på tappasprickor utan att man kan visa hur man gör. Jag tänker trädgård också, och inför olika säsonger. Det är julkorgar och mm. löksättning på våren och allt möjligt. Ja, Där finns det ju också, och där, har jag, där är det roligt att... Eh, det fina är ju att det blir ju vår varje år, va? så att vissa saker ja, är ju... Undrar ja. Ja, men Vissa saker pågår ju. så att Har du till exempel en video om hur... Eh, ja, men till exempel det finns ett exempel där de beskär ett äppelträd. Den är ju lika relevant varje år, för du ska ju fortfarande beskära ditt äppelträd. Såna har jag kollat ja. på några gånger, och jag glömmer bort varje gång. hur, hur, hur det ska vara. man tänker på den här mer en-till-en... Ni har ju jobbat tillsammans med Kjell och Company, eller hur va, i det här Och Om jag inte minns fel nu så har de just att man kan ha en butiksmedarbetare som hoppar in i kundtjänst från butiken och svarar på en sån här samtal. i butiken. Ja, det är ju det de gör. Det här ser lite olika ut. En del bygger upp små poddar inne i butiken så att man kan ta samtalet lite mer i lugn och ro. Shell och Company mm. har några såna, men ofta är de i butiken. Så det är ju ett butiksbesök, bara att det medieras via video. Då. Jag behöver inte vara mm. där. Mm. Men då är det ju väldigt mycket Praktiskt? Det här är ju någonting nytt. <laughs> jag fick en jämförelse här. Förr i tiden, inte så länge sedan, men dock, när man började ge kundtjänst via sociala medier då blev det väldigt svårt. Vad ska jag göra först? Ska jag Ska Svara på mailet, svara i telefoner eller svara på chatten eller då Facebook? Wow. Och Det är lite samma situation här. i en butik. Om det kommer en butik fysiskt i butiken och det ringer ett videosamtal, mm. vem tar jag först? Ja. Ja, Ofta tar man den som är i butiken. för Den personen har ändå tagit sig in. Och det kan vara som en butikschef sa, att det är svårt med parkering här. Har de tagit sig in, de kanske inte står så bra, vi måste hjälpa dem snabbt. Men, men du kan inte låta det ringa på hur länge som helst. Däremot, vi har ju sett data från de här butikssamtalen som sker. Det är ingen större skillnad så där i hur lång väntetid det är jämfört med att du får igenom samtalet eller att du faktiskt mm. lägger på till slut. Det är så stor variation i det här så det går inte riktigt att se något så. Mm. Nej. Har ni sett om det är någon speciell kundkategori som använder sig av den här videomöjligheten när man vill ha svar på frågor. Jag kan tänka mig att det drar åt dem något yngre. Mm, här är det ju beroende på vilket varumärke. Här har jag mm. ju framförallt då tittat på Kjell de Company. Mm. Det. det här är inte lika utspritt, nämligen, så det är lite svårare att forska på. Det finns nästan ingen forskning på det. Eller det gör det inte det. utan Man tittar på, på kundmöte och serviceforskning. och sådär. Det har liksom inte slagit igenom än. Jag tror att det kommer att göra det. Men för Kjell Company så är det ju sällan de riktigt unga som handlar hos Cello Company. Det är ju kanske 25 plus. Fortfarande ungt. Men, men det är väl lite mer ska man säga då, vuxna människor med lite mer budget. Kan det vara. Mm. Eh, och det funkar fint. Eh, det finns ju, Jag har sett kundfeedback här och mycket av det handlar, ju, handlar om butiksmedarbetaren som var väldigt duktig och sen handlar det om tjänsten för den är ny. Vilken fantastiskt sätt! Tack, ni har nu hjälpt mig. Vad bra att jag kunde ringa in. Alltså det finns en glädje bland konsumenter att det här kommer som ett nytt sätt att få hjälp. Jag behövde inte ta mig till butiken. Men om man ser det från butiksmedarbetarens syn eller perspektiv mm. så är det ju roligare att ta ett videosamtal många gånger än att stå och inte ha ett kundmöte i butik. Så det hjälper ju också till att jämna ut kundmöten över dagen. Flödet. Ja, för det är ju fler kunder mm. under lunch och liksom efter jobbet mm. i butik. Men då, klockan två en tisdag är det inte samma tryck. Men då kan man ju ringa snabbt kanske då, mellan möten om man kan. Mm. Just det. jag tänker att det jag skulle underlätta bemanningsfunderingar också. Kanske om man kan mm. avlasta den traditionella kundtjänsten på det Mm. Jag tror att det kommer att hända mycket här. Men det märker vi också med de varumärken som har jobbat med det De har ju fått jobba också med nästan produktutveckling av den här tjänsten. För det är nytt för alla. Hur gör vi? När man pratar om sånt här så kommer man ju ofta in på detta med integritet och GDPR och sånt. Var, kan du säga någonting kring det visar vi ert projekt? Är det någonting som man funderar på? Ja, Det är ju två delar av det här. då. Den ena är ju vad man visar från handlarens sida. Du har en medarbetare och sen ser du till att du har en bra bakgrund. Så Att man inte filmar människor som inte vill bli filmade. och liknande. Den kan vara lite knepigare i butik, men då får man ju ställa sig med en vägg och se till hur man sköter det. här. Så Det upplever jag nog att det har man löst ganska snabbt och fått in lite känsla för. Sen kan det ju vara från kundens sida. Där ser man ju att det är inte är alla som slår på videon och visar sig själva. Det blir ju ett udda videosamtal om det är bara är ena sidan som har video. Eh, men å andra sidan måste man ju låta kunden ha den möjligheten att inte visa sig. Så. Och det är ju svårare att ge bra service om du inte kan se kunden för att kroppsspråket säger så mycket. Så då blir det ju mer som ett telefonsamtal, bara det att du som medarbetare syns. Just det. Och du kan också visa. Mm. Precis. Um, men annars, i och med att det finns... Det, det finns ju alla de här om man ser så. Du kan ju välja om du vill ha video eller inte. Um, mm. Sen beror ju på hur handlaren lägger upp det med GDPR. Exempel. Vill du logga in med din eh, kundklubbsnummer och liknande? Gör du det kan du få bättre service, för att medarbetaren kan se mer av din profil. Men du ska också kunna ringa in utan att göra det. men då, ja, då blir det ju en sämre service. Så det är ju hela tiden de här gamla vanliga avvägningarna. De kommer ju igenom här också. Ja. Och Det gamla vanliga är ju att det handlar väldigt mycket om person. Vem är det som kunden möter? Ja, mm. det är det. Och Det ser vi i feedbacken också. att Det är mycket baserat på personen som du ser, medarbetaren. Och Det hänger ihop med det vi pratar om generellt många gånger inom handeln. att Butiksmedarbetarens roll blir ju allt viktigare. Det är högre krav på att ge bra service, läsa av kunden och så. Och nu kom det en till kanal där de ska då kunna hjälpa kunder. Du nämnde tidigare att det som har gjorts i forskningsväg kring det här har ofta tagit avstamp i Asien. Ja. Vad gjorde då att den här typen av säljsamtal och kundmöten exploderade så stort där, och inte här hos oss, till exempel, i st eller stora landet i väster. Deras e-handel är ju mer utvecklad och mer utbredd. Så att det är kopplingar mm. till e-handel. Den har utvecklats på ett lite annat sätt. Sen ligger de lite före oss, men det blir fel att titta på dem och tro att vi kommer göra det likadant. Vi har ett annat ekosystem. Um, så att man får se vad som händer, och sen anpassas det ju hit. Um, men där kan man ju se att mycket av den forskningen som finns den utgår ju Många gånger, än så länge, från data från de här stora plattformarna. Taobab Live och liknande. Och sen kan det vara väldigt unga kinesiska kunder, till exempel. Så ibland finns det en kontextuell skillnad här. Och De har kändisar som ofta står och sköter de här sändningarna. Det är mycket hårt fokus på sälj. Och det utvecklas lite annorlunda. Den, den litteraturen är ju ganska lik den håller allt mer på att överlappa den kring influencers. Alltså sociala medier-influencers. För att Det handlar ju i mån om att man följer en person och litar på den personen och bygger upp nästan som en relation till den här personen. envägsrelation, dock. Men, men visst. På ett sätt som vi kanske inte riktigt gör i just live-shopping i Sverige. Då. Men vi ser ju att det är fler och fler forskare i västvärlden, om man säger USA och Europa, som tittar på hur det här anammas i olika länder. Och tittar man på, pratar man med de eh, teknikleverantörerna, så sitter de ju ofta på eh, aggregerad data och kan se lite skillnader mellan olika länder. Mm -hmm. Så det har ju någonting att göra med kultur. Och det vi försöker göra i, i forskningen är ju att istället för att bara se det Alltså, Deskriptivt, att vi försöker beskriva vad som händer så försöker vi alltmer kunna gå ner och se de psykologiska förklaringsvariablerna för varför det blir som det blir. Då hittar vi någonting som är lite bättre eh, på så sätt mm. att vi kan generalisera det mer. Mm. Nu när ni är på sluttampen, här, är det någonting som du i dagsläget känner att ah, jaha, det här hade vi kanske inte riktigt väntat oss när vi satte igång för ett par år sedan. Men Det är väl några saker. Den ena är väl, och Det har väl lite att göra med hur utvecklingen just då kring influencers. Att Den ser inte lika stark ut längre. Vi gjorde ett experiment um, där man ser att ta in influencers är inte nödvändigtvis positivt. Det, det är lika bra att ha en medarbetare som åt en medarbetare med en influencer om du kör live. För Då finns det ju en anledning kanske att interagera med den här personen. Det är ett underhållningsvärde. Mm. Men i den inspelade versionen så är det mer... Ja, inte negativt, men inte lika positivt. Från kunden eller från sändaren? Från kundens perspektiv. Då är det mycket bättre att ha medarbetaren. Den var väl lite rolig ändå, tycker jag. Handlar om trovärdighet? Ja. Kanske. ja, jag tror det. Och också för att det är just den här underhållningsaspekten. Då. Det är roligare att se en influencer live för då kan jag ställa frågor än att titta mm. på att någon annan har tittat på influencern. Ja, just det, just det. Så. Sen är det väl mycket kring... Just Vi märker mer och mer att kunder använder de här videorna på olika sätt. Om det är inspelat och om det är live. Men det är ju roligt att se att det här inspelade materialet det ger så positiva effekter bland kunderna. Alltså Det ger ju mer information. Det tas emot positivt. Men den här som vi kallar för one-to-one, -one, det här digitala kundmötet. där Det är bara du och jag som pratar över en video. Det vi svårt att få riktiga effekter om vi gör experiment. Um, och Jag tror att det är för att det är så pass nytt. Vi får städa i datan för hur mycket erfarenhet du har av att handla e-handel och använda video på nätet. och så. Um, men där tror jag att det fortfarande är så nytt att man, man får liksom nästan gå in ner och se vad kunderna... Eller respondenterna i de här experimenten, vad de säger, att det är mycket tankar. De är inte vana vid det här än, så det blir ju, för många blir det hypotetiskt. Mm. Så där måste man i sådana fall gå djupare in i och titta på de som faktiskt har nyttjat det. här. Um, så den, Det är väl ett forskningsfält som jag tror kan vara roligt att följa över flera år för det kommer nog att utvecklas och bli vanligare. Lite som i början när vi fick videosamtal från början. Jag hade ju, vi var ju många som inte riktigt använde det, fast vi hade det på mobilen. För vi hade det inte riktigt löst. Men varför ska jag ha video på det? Jag kan ju bara prata. Sen exploderade det. Och nu finns det en massa användningsområden för det. Och det är lite samma sak här. Man är lite tveksam. Sådär. Det verkar ju bra, men varför kan jag inte bara gå in i butiken? Finns det någon, har ni upptäckt att det finns någon liten eh, tveksamhet att just ställa frågor i en öppen chatt under en livesändning från, från kunder? Om du loggar in så att säga, i en sån här sändning... Mm. så kan du, Jag behöver inte skriva mitt namn, jag skulle ju kunna heta Kalanka i den chatten. Det ger väl en viss mån av anonymitet på det sättet. Ehm, sen kan det ju vara att man fångar upp och ställer en fråga separat. så Det kan du ju göra också. Ja, men vad, vad tror du nu? Att det, det, det här med video det, det blir den det ultimata lösningen på hur man ska få ihop det digitala och det analoga. That's it! Nu har vi det. <laughs> nu kommer forskarhatten på. Mm. Nej, det finns ingenting som är ultimat. Men jag tror att det kommer att, göra... jag tror att, det kommer att fortsätta utvecklas och bli mer tongivande i e-handel. Du har ju forskat länge, och mycket berör ju just handelsforskning. Och du är kopplad till Center for Retailing på Handelshögskolan i Stockholm. Kan du säga lite kort om centret? Och det är väl ett spännande center eh, på så sätt att det är lite annorlunda. Vi har ju partners, partnerföretag, som är med, som vi samarbetar mycket med så att studenterna interagerar mycket med bolagen och vi har nära kontakt med företagen. Ehm, och det är ju en stor fördel när man ska göra eh, både undervisning och forskning inom handel, att man också vet vad som händer inom handeln. Så. De här företagen, då, där, när de går in i en samverkan här, är det, kan man lägga på dem med medverkan i hur många forskningsprojekt som helst? Nej. Nej. Eller vad vet Hur jag? Det till? får du fråga dem om. Ja. Eh, nej, men det, Samverkan där sker ju mycket kring utbildningen. Mycket av forskningen det sköter vi ju separat. så att säga. Man frågar ju såklart, och såklart kontaktpersoner som man frågar om de vill vara med. Ja. Eh, för det här projektet så gick ju kontakterna inte via vårt center eh, utan det gick separat för att vi hade kontakter på Bamboozer som vi samarbetar med. Som är ju det här det videoteknikföretag. Mm. Precis. och Det var ju en av de första och en av de största på området, så de har mycket kunskap och erfarenhet. Ehm, och därifrån så pratade vi ju då vilka kunder skulle kunna tänkas vara intressanta. Och Då sa de att Kjell och Company är väldigt duktiga. Och då har vi fått en jättebra kontakt. där. Ehm, och det är ju en av de handlar, svenska handlarföretagen som har arbetat först och mest inom det här fältet och inom båda våra projektområden. Ehm, och de har varit jättegenerösa. Att ställa upp med både data och intervjutid. och ja, du vet, Allt som man vill ha när man är forskare. Tillgång. Ehm, så den här forskningen den är ju mycket baserad på att vi har den tillgången och den, de diskussionerna. Så, det är jätteviktigt. Sen lyfter vi ut många frågor och gör dem separat. Våra experiment som vi gör kvantitativa experiment det kan man ju ofta göra själv, men det blir ju mycket finare om vi exempel kan använda bilder från Kjell Company. Då ser man ju hur det ser ut. Det blir en annan kontext. Sen blir det ju också att i det här projektet, som i alla handelsrådeprojektet så har man ju en referensgrupp. Och Då kan man ta in fler personer. Och det har vi har haft Många som har varit med också och jobbat kring de här fälten under många år. Och man håller kontakten över åren och ser vad som händer. Man följer deras tankar och de får reda på våra resultat. Så det blir ju som en liten think tank, kan man väl säga. Mm. Varje forskningsprojekt har liksom sitt eget lilla eh, samtal som pågår. Och Sen sprids det ut via föreläsningar, sådana här podd. Vi gör ju en populärvetenskaplig rapport. Ehm, och Sen är det ju roligt, när man håller på med någonting som är aktuellt så pratar man ju med andra forskare. Så Nu jobbar vi ju mycket med en annan doktorand på Center for Retailing, eh, Xenia Mirza-Rundin. Hon är jätteduktig. och Vi delar data tillsammans och vi skriver papper ihop. Och Det där är ju en sån där rolig aspekt av att forska, att man från början har ett forskarteam men sen kan det växa. Mm. Det, är, Just det. det är jätteroligt. Och jag tänker De som har valt att ingå i en sån här referensgrupp och träffas hyfsat regelbundet kring ett aktuellt ämne... Alla, alla är ju stressade, om man kan säga, men det måste ändå vara ganska belönande även för dem att träffa varandra och snacka med er. Och... Mm. Ja, och framförallt om man sitter i ett företag och kanske har ansvar för de här frågorna. Mm. Då är det ju roligt och givande att bolla lite frågor och höra vad andra säger. Som gör motsvarande hos kanske en konkurrent, men ändå kan vara lite öppna. Sådär. Ja, nu har vi det. ju inte konkurrenter. i <laughs> Men, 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 kan man... men man kan ju vara att Man upplever att man sitter ganska ensam just på det egna företaget för det finns ingen annan med just den rollen. Mm. och då kan det kan vara skönt och lufta, kanske. Ja, framförallt i sådana här nya fält. Då tror jag att det spelar större roll. I höst, och tidig höst, alldeles troligen kommer våra hemsidesbesökare att kunna ta del av den här färska rapporten i populärvetenskaplig form på vår hemsida. Ja. Och vill man redan nu fördjupa sig i hur det kan vara att hålla på med livesändningar med videoshopping så kan man gå in och titta på ett annat poddavsnitt som kommer från Handelsrådet, som heter Min dag på jobbet. Och I den spellistan som man hittar, till exempel på Youtube, så har vi en ett fint samtal med en kille som är jätteduktig på det och som jag vet att ni också använt i forskningsprojektet. Tack så mycket för att du kom hit till studion och tack alla lyssnare. Vi hörs igen på nästa avsnitt. Hej då!